Hugsi nu. Ska jag prata närmare? Det hörs. Bra. Då säger jag hjärtligt välkomna hit till Socialdemokraternas valmöte. Valmöte inför EU-parlamentsvalet. Och vi har många prominenta gäster här idag. Vi har Jan Eliasson som jag såg alldeles nyss här nere. Vi vet att vi har Mona Sahlin på ingång. Jag tror inte hon har kommit riktigt än. Och vi har självklart våran kandidat till EU-parlamentet, Olle Ludvigsson. Han är här också någonstans och nu ska jag se om jag ser honom utan glasögon. Där står han och viftar. Och vi ska höra alla de tre prata så småningom, men vi ska också höra dans och musik och annat. Så jag ska inte prata mer, utan jag säger välkommen Kurdiska föreningens ungdomssektion som ska dansa. Varsågod, golvet är erat.
Rosita, I want to say, money, what a much and the ball, I want.